Tjur allihopa och varmt välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. Ja, idag är det en väldigt speciell dag. Det är faktiskt Sveriges nationaldag. Och då tänker jag köra lite nationaldagsfika. Jag har Festis. Det är min smak av guarana och pineapple. Jag öppnade den innan. Jag ska ta en bubbel och törst det. Och sen har vi snabbt så mycket som. Så mycket som två stycken rulltårtor som jag bakade igår. Så det blir dagens nationaldagsfika. Så hoppas jag att ni får en fantastiskt trevlig dag och en underbar dag. Och njut av dagen. Ja. Idag är det väldigt fint. Det är fint väder. Det är lite blåst idag. Det är skönt. Men det är skönt. Att, ja, vi går in helt enkelt. Så glad nationaldag på er ute. Ni får också jättegärna skriva om ni ska fira. Som sagt, jag bakade igår. Väldigt stolt. Mycket sult. Där ligger videos ute på kanalen där jag eller ska få ut dem här nu. Innan jag tar ut på kanalen. Jag tänkte faktiskt ta den lite från balkongen när jag fikade. Det blåser så mycket, man kan inte ljus jättebra då. Tänker ni får den här inne på stället. Fick upp att min ben vill ut en video på YouTube. Vi ska inte få så jättemycket. Vi ska faktiskt äta. Det blir grillat till mat. Eller grillat med grillkött. Alltså grillat kött med potatisgratäng. Det blir lite tillbehör till. Jag ska se om jag kan filma maten sen. Det skulle se så underbart och gott det kommer ut. Och det blir lite bra också efter. Det här är jordgubbs. Det här är jordgubbsrulltårta. Jag bakar faktiskt här igår. Och den är snart slut. Ja, då är det snart midsommar. Nej, då är det 15 kvar när det är till midsommar. Jag tror att det går till höga till midsommar. Då har jag planerat lite midsommarvideos här. Nu kommer för. Jag vet, jag har sett det länge. Och vi har bestämt också att jag och min baby gick för att live i förra veckan. Men det, alltså, det blev för mycket. Och det blev för hektiska saker som händer nu. Så, nu kommer det komma live på midsommardagen. På antingen förmiddagen eller eftermiddagen. Så ni vet om det. Av midsommarafton så ska jag fira med familjen. Och sen så. Ja. Är
smörkakorna. Hemligt gärna smörkakorna. Men vi vet inte när, vilken tid. Det vet jag inte. Men det ser vi. När det kommer. I så fall så jag typ dagen innan, någon dag innan, jag vet. Eller så ser ni bara en dryck upp i rutan när det, ja. Oj. En livestream med Johan och babyn. Eller ja, på Johans kanal. Vi tänkte köra på min kanal. Efter jag har många tittare. Men vi kommer kanske också eventuellt köra på min babys kanal också. Men det ser vi. Men premiärt är det att ni kör på min kanal. För det var jättelänge sedan jag körde live på YouTube. Det var det faktiskt. Och ja, det är dags för en livestream helt enkelt. Så ni längtar efter. Ja. Det blir nice. Men ni får ha en trevlig nationaldag. Då tar vi ett skål till. Skål för Sveriges nationallag. Njut av dagen. Njut av fina. Njut, alltså ät mycket god mat. Det är många, säkert många som gillar det också. Och ja. Drick lite. Så. Ha det gött. Skål. Skål för Sveriges nationallag. Så hörs vi, ses vi i nästa video. Hejdå.